Är maten bra? Jag ska bara prata några korta minuter. Men för att ni är här, ni som har långt. Dels från Hammarkullkanalen och dels från autonomi i andra rum. Och vi som delvis hälsar er välkomna är pickor och kulturutvecklarna från Gullfors kommun. Men framförallt skulle jag säga att det största arrangemanget som vi har i vår kommun och som vi kommer delta i, jag sett, är ju HOA Riddarvecka. Som det här är ett samarbete med också. Ingemar och Sven, jag vill inte bara säga några korta ord. Dels om HOA Riddarvecka, vad det här är för något arrangemang och vad det är för roligt. Vad innebär det här för den här platsen? En ingång till det här är att Hammarkullkanalen och Riddarveckan drivs ju på liknande sätt i alla fall. Det är mycket ideella krafter också som gör det här möjligt. Sen är ni nöjda med den presentationen? Vill ni prata lite? Ja. Jag kan väl börja då. Sven Eriksson heter jag, ordförande för föreningen HOA Riddarveckan. Det här är Ingemarie och han är kassör i föreningen HOA Riddarveckan. Föreningen HOA Riddarveckan är en paraplyorganisation för alla föreningar som gör HOA Riddarveckan möjlig. Så att vi är ett språksjö kan man säga då för alla föreningar. Allt arbete som vi gör här under HOA Riddarveckan är ideellt arbete. Vi är inom de här föreningarna och med de folket nu som är med och jobbar under de här 9 dagarna och rör sig mellan 600 och 700 personer. Vad det handlar om egentligen, jag ska inte gå så långt in i djup in på historiken, men det handlar ju alltså om ett maktskifte mellan 2 bröder. Valdemar heter han ene och Magnus heter han ene. Det var alltså ett stort slag, krigsslag som stod här utanför Hoa 1275. Och det är den tiden vi befinner oss i idag här i Hoa. Och kommer då att göra ytterligare här i några dagar. Det här är kyrs då i 9 dagar per år, alltid i veckan 28. När man börjar med det här så var det inte så väldigt stort om man hade lite, vad ska jag säga, så att säga problem eller någonting så därför. Utan man har varit lite grann smågnuschel och sådär när man börjar med detta. Idag så är det ju så då att HOA Riddarvecka betyder väldigt mycket då för Gullfors kommun, turistmässigt. Jag kan säga det här är en alldeles färska siffror, de är några år gamla. Men om jag fixerar siffrorna lite grann så kan man säga att de här 9 dagarna totalt omsätter i Gullfors kommun någonstans mellan 25 och 30 miljoner. Och det betyder i sin tur att vi har det affärsutbudet kvar här i HOA som vi har idag. Vore inte Riddarveckan så vore det en del affärer skulle inte finnas kvar här överhuvudtaget. Så både köpmannaförening, företagarförening och kommun har sedan några år då tillbaka insett värdet av HOA Riddarvecka och nu försöker man då på olika sätt att hjälpa till så att detta ska fortgå. Vi har alltså hållit på med det här i 22 år. Och som sagt då, som jag sa, att det här är uppbyggt på helt ideellt arbete. Vi jobbar emot någonting som vi kallar för potttimmar. Det är alltså då att varje timme som föreningen lägger ner på HOA Riddarvecka, oavsett vad man än gör, så är den timmen där lika mycket. Och så att det är alltså då det överskottet som blir från HOA Riddarvecka som då går tillbaka till föreningar som får timmar. Det är väl i stora drag som man kan säga då, så att det här är ju ett betydande stort turistiskt evenemang som då finns i Gullfors kommun. Och vi är de enda, vad jag vet, i Sverige och jag tror vet i Norden också som har ett sånt här medeltida arrangemang då i 9 dagar. Det är väl lite stort och lite kort.
Jag lämnar över och Ingemar om någon tycker det och säga det. Ja, det är inte mycket att tillägga, men Sven var lite grann försiktig där. Det är nämligen så att vi är norra Europas största medeltidsgrej idag. Och att vi får kalla oss det, det beror på att dels så är det enda veckan på året som består av 9 dagar. Annars är det normalt 7. Och sen är det som så att det finns ju massor med såna här evenemang i Sverige. Men vi är de enda som har turnéspel alla dagar. Gotland har väl 3 på en vecka. Men vi har alltså 9 turnéspel klockan 18 varje dag. Oavsett det. Går inte att ställa in. Dessutom i år nu då, så har vi faktiskt 10. Där vi kommer att köra på lördag ett nattligt turnéspel. Där enda ljuset är en. Våra hela. Och en och hästar går egentligen inte ihop. I alla fall inte här. Men de här hästarna är tränade för så här. Och sen har ju Sven sagt det mesta om det här med att den ekonomiska biten och likadant att det är många affärer som inte skulle finnas idag om inte vi hade. Så det är väldigt stora då. Har ni några frågor får ni gärna ställa det. Jag tänker att det är ganska nytt för många av er, framförallt från Hammarkullen också. Jag vet inte hur ofta, det finns inte så mycket rivare än Hammarkullen på det sättet. Vill ni att jag ska gå in lite grann på historiken, någonting om det här eller? Ja, gärna. Ja, jag ska försöka att det blir långrande då. Jo, jag var ju så här att vi hade en kung här i Sverige 1200 då. Nu är jag på 75 redan. 1275 som heter Valdemar. Han var känd för att instifta en massa lagar bland annat som nu kommer jag inte exakt ihåg vad den här lagen heter, men det finns då någonting som sa att kungliga familjer och adel kunde komma vart som helst till bönder eller var som helst och bara våldgästa. Man var alltså skyldig att ställa upp vad man hade, så att den här kungliga adeln ska ha först och främst och resten utav folket fick svälta. Det här retar folk. Och dels så retar hans bröder. Han hade 3 bröder och varav en då heter Magnus. Den här Magnus, han åker till Danmark. Tar kontakt med den danske kungen som heter Kipling. Erik Kipling. Och den här Kipling har infört riddarväsendet i Danmark som kommer ifrån Tyskland bland annat. I alla fall så Magnus och Kipling de pratade sig samman. Magnus fick låna en hel del av hans riddare och krigsherre givetvis som var bättre utbildad än den svenska bondehären som fanns. Och sen så börjar man då tåga ifrån, så man kommer alltså ifrån Töreboda och häråt, och Magnus sitter uppe i Tiveden på en klostergård som heter Ramunderboda. Där sitter han och spelar schack för att han måste få förlåtelse för sina affärer, fruntimmersaffärer som han har haft. I alla fall så får man dem reda på det här och samlar då snabbt ihop en bonde här, tågar, och så möts de här i Hova. Och här står då det här stora slaget som då Magnus vann. Och därmed så var, och därav så har han och även då fått namnet Magnus Ladulås. Tack vare att han ändrade alla de här lagarna. Och gjorde så då att han satte alltså lås på ladorna för det här med den kungliga och adliga tvångsvisiterna och sånt som då utfördes här i byar. Så Magnus Ladulås är en av dem som då la grundsystemet till det skattesystemet vi har idag, för det lades alltså grunden. Och sen då så, och det är då som vi försöker återskapa här, så vi,
vi återskapar, vad ska jag säga, livet under dagarna här före, innan Magnus, innan slaget stod, kan man säga. Och sen så upp på turnéspelsplatsen, där det återspelas själva slaget på det här då, att Magnus blev kung. Så att det är alltså, det är en verklig historisk händelse som vi har att bygga våra teman på. Så det på det här viset var det som Hova startade, Hova Riddarveckan. Ja. Då så, ska inte vi störa er längre i maten. Utan än en gång, och hjärtligt välkomna till Hova. Det ska bli roligt att få se er i action, om man säger så. Jag har aldrig sett det i verkligheten, så för mig ska det bli en upplevelse. Jag har sett lite snuttar på tv så där, men det ska bli roligt att få se er. Än en gång, välkomna, tack ska ni ha.